var ljuset tänds. Nummer 9 som är Vettle Ekaga. Vettle Ekaga. Mm. Har du något smeknamn? Nej, det har jag inte. Men Johan Flink var ju rätt tidigt på att ge mig smeknamn. Eller han trodde att jag hette typ äppelkaga. För det lät... Äppelkaka? Ja, för att det lät så. Kan du därför med vaniljsåsen då? Ja, men det är kul med vaniljsåsen. Ska vara. Det är en jävligt bra kombo. Eller hur? Ja, det så här, vi kan köra jättebra. På det. Eller kanske Acke? Acke? Ja, ja. Nej, men vi... Så jag kallar det för Acke? Ja, ja, kör på. Kör på. Du är boss. Acke, vad har du för... Alltså, vad tycker du själv är din största styrka? Det är rätt svårt att svara på, men jag gillar ju humör i allt man gör. För att jag tror att även om det skulle gå dåligt eller bra, kan man ha humör när man kommer till en ny dag eller oavsett. Mm. Så tror jag att man kan börja på ett mycket bättre sätt än om man skulle starta med dålig humör. Du menar glatt humör? Ja, glatt humör helt enkelt. För då blir det enklare att komma till träningen, enklare att vara ihop. Men det funkar väl inte att gå in och vara glad på en annan plan? Nej. Självklart inte, men med ett positivt mindset. Ja. Att det kan alltid bli bättre. Peppa och, gubbarna. Ja, verkligen. Så det, där tycker jag att jag kan ha en bra roll i det mesta jag gör. Ja, okej. Kan du nämna 3 stycken saker som du har på din bucket list? Oj. Åka till Island på sommaren. Okej. Det vill jag gärna göra. Mm. Jag har sett midnattssolen i Norge. Mm. Jag har hört att den ska vara rätt fin på Island, så det är väl en sak. Sen vill jag åka till Afrika. Aldrig varit där. Okej. Okay. Så det vill jag. Mm. Sen får man säga, man har ju redan gjort det, men ännu ett SM-guld med Savov. Eller hur? Ja, tycker jag. Men det är väl aldrig fel? Nej, är det aldrig fel. Så jag tycker det står också på min bucket list. Det tycker jag låter väldigt bra. Ja. Så tack för det. Jo, tack. Ha det gott, lycka till. Tack. Hej.